Stumgata 64, Lilla Hisse. Plan 10. Jaha, kom bara så långt. Plan 11. Ska vi ut och byta hiss? Så åker vi ner med den stora hissen. Trycker du ner den här? Ska trycka ner den? Ja, tryck den till E kanske. Okej. Är det folk som bor här eller? Ja, det är det. Det tror inte jag. Nyfiket. Bakåt och korridoren ska vara lite. Kommer fortsätta. Ja, pekar åt olika håll. Så högt det är. Snyggt va? Ja, jättehäftigt. Så högt det är. Där borta har vi Sonas strand. Och sen bortom där har vi, vad heter det, Ulvsunda tror jag. Uh-huh. Och Mariefred, nej, Marielund i Stockholm. Shit alltså. Mm. Finns det fint? Jättekult. Häftigt. Jag ska gå tillbaka till hissen nu. Okej. Se vad som finns i andra sidan korridoren. Tusen. Jaha, hissen tror precis. Vi ska kolla här också, eller? Det är samma sak, det är säkert. Ja. Kolla här. Finns där uppe? Någonting med. Kolla lite mer. Nu ska vi ta en hiss ner. Här får du stora hissen baka hit igen. Jag tror att vi kommer åka den stora hissen. Är det skillnad med de hissarna eller? Det är en liten och stor hissarrangemang här. Ganska vanligt i höga hus från 60- och 70-talet. Ja, jag kan tycka mig. Men nu går den stora hissen upp. Men jag tror vi kommer få en lilla hissen. Räcker jag gå på toaletten när vi kommer ner? Absolut. Tack. Plan 11. Tackar. Nej, vi ska ta ett. Aha, okay. Tumultin. Jag verkar ju ha någon reception på tre plan. Plan 4.